visa upptakt i Sjömarknon, fram gester i Sjömarkstona, så för att jag så några inslö, vi där med landa tossa vi några äldre folk som minnas det senaste solarmissionen i förrjon, vi där en riktigt tillfälle om 4 brukte solarmissionerna. Och så har vi eisne sendt Tor Mikkelsen ut i natturna, eller rättare sagt norr till Eies, och här är han. Og du satt i høtlene, her går høyder. Ja, her ratteliga gaur høyrer, her møtte folk langt klokkan 6:30 i morgen, Eies kommuna bjør i morgenmat her, og her har vi skutfolk her ved borgen til mellom 300 og 400 folk som kunne eta morgenmat samstundes, og her har vi sitte folk alle stedene fram vi her. Nå nok så nek for noe dumme vid hvordan lujent ned, og Johanne var nok så tjukt, men jeg hadde til å si at det skifter alle togene, og så det også til at her vi bjør velkommen av Enskån, her nok så størst ferielæg her i Norge, og så, som vi da har hørt før, så sender BBC bøgnløys igjen av øyeøysene. Men tid for å flatte nekmåre fra, kom til vi for å hitte flere folk her. Jo, takk for det. Tor Mikkelsen, vi venter til tog man løt. Så ser det ut i løtene. Jeg vet ikke, men så ikke har med solene, og hun var i Johanne for 5 minutter siden, men nå kom så jeg skutt. Etter et kamera som vi har sett opp utanför sorstudje, och det är ett annat, vi har 2 kameror, det är ett annat kamera. Så är det så ut, eller så ser det ut om vi säljer solbrillorna. Man ser inte något akkurat nu, men Johanne prövade hitcha ta samman sin alltid. Så vi kryssar fingrar. Det är alltså klockan 24, faktiskt 24, eller 12 sekunder efter 24 att en fotsolarmiskin räkar Mykinesholm som det första, och så får hon syane om alla odjanar. Och så är det omlai, allt vill jag göra det, vi är inte som värmer. Det som är här jag vet inte om hatus och latus, men jag vet att sådana någon nära väder och vi vånar det bästa. Och jag vet att om leien halv annan minut settene, så kommer myskret til det senaste og det estaste punktet av fokløytene. Så det er altså Mykinesholmer som opplever solarmissionerna først. Han opplever eisene solarmissionerna langst. Her vil mist i 2 minutter og 24 sekunder. Og sunnast i førjon, her vil solarmissionen stitst. Og Akraberget er fått solarmission i 1 minutt og 4 sekunder. Full solarmission er klockan 24, så börjar hon långt 8:30, alltså man luktar löt om 5 minuter så börjar mannen så smått att äta sig in av solarna. Men allt det är fakta till är ju under mycket avhåvers, men det som räver ötlån och inte minst självån det är väckre, och hennes kjöldbrå, du är vi och av Tranon. Ja, det är jag. Du kan stjäva kon till spillfeskaste forsøkene. Hvordan er lydgjentene nå om en gående tøyma? Ja, til lydgjentene i morgen er det nå så la seg at det har vært grått, natt har vært rekna, og det er på stående i fargen, og det har vært i jar var den greita svart i havn, men det har vært bedre natt, og tendensen er at det er det som det er nå, og vi forbedrer ikke alle samlede tøyna. Og så er bare spørningen hvor så godt er det det skal være godt. Det er nesten ikke å si. Kanskje er det sånn det tilvilder litt hvor bygd opplever solarmissionen og hvor det ikke at man ser det. Ja, det var så der for 5 minutter siden i havnene. Ja. Annars sier det at det sier Vevermæren i halvdelen det var TV2, nei, eller var det Danmarks Radio. Ja. Han sier at lydgjentene er best vestanfyre og sundanfyre. Kanskje sälja såna för det. Ja, kanske sälja såna för det. Det är rak av en gammal brygvalla som har till ett latrus i Osland som kommer rekan till västan efter, så det kommer rekan till hästarna fra och rekan till norra södjanar först och västaste. Det kanske kommer från bojet av västan nu. Så det kommer först in i det västaste södjanar och i sjönde först väck igen från öst, ja, och så rekan det bojar. Så det sportar kan jag ta försäkra Jeremiah akkurat att det är skall. Nej, det var spännande att veta. Tack för att du var för och hennes Kjöldbrå. Ja, det ser någorlunda att det ser mig ut. Ja, ser man det inte det. Och glott här. Här kommer en regndråp. Ja, jag hade inte ordentligt väckre att bestämma sig igen. Men inte kunna säga så har folk vet om en dagen i Nekvar som skills och bojläge första gestren. Den första kameran till Hafnia långt i 1995 och så i det 16 år sedan är och öll kistningarhusen full. Flera lejer husen ut, och lejer privatbilen ut. Jag frattar att en som har lejer en bil ut
jar, det kostar ju 1000 euro för en dag alla bilen så kan man ösas om det här eller jag syns att det här är så onkel som tjänar på det. Ja, vi där så finns ju första gästen i Sjönstona, Susanna Sørensen från Visit Faroe Islands. Välkommen. Tack för det. Ja, nu må Brest labera. Hur känns det att du har haft nog just senaste månaderna? Ja, det kändes löje och spännande. Och så är det att vi såg att väckre kanske säga det inte friare ut än vi har horst i flera dagar. Så det är en öliga god känsla. Vad är det du gör så helt uthörslig eller tid från Visit Faroe Islands? Ja, så vi har, hvis man husker om själva solarmaskinerna och hur vi har arbetat så har vi delt uppgångar upp så att vi har arbetat vid marknader för solarmaskiner utomlands medan kunderstående kring landet har skip eller skulle tisch för tusen skulle förgänga i Färjön. Så vi har i länge till alltså jag har arbetat vi att fortälja ötlon att det är solarmaskiner i Färjön och att röna skapa såna kvar omröve bär emot till så att jag fylla förra vi förra för att kunna till solarmaskinerna men isen jag brukar ta till långt fram i tiden till att maskiner för som förramal. Och Sharon chatter hon var där rikstoden utgör. Hon säger att det ganska en upp mot 12 000 folk om man täller öll förrafolken via isen som är ombord på skeppen och flåför någon. Ja. Ja 11.500 halt det sista töllen vi där finns. Här av några är det av förrafolkskipon underliga vid kaj Tjörnorne och DFDS och så bygger det just några som så och privat. Alla stannar kring landet. Och hur snäck flåför är det Pivrock nu? Alltså vi fick veta att det är en 25-30 flåför som skulle ligga uppe i Färjön och det är några komma släcka till för att det färra bara upp och kanske ur Danmark eller Tyskland, England och färra så steter under länta en löte och färra steg i kväll så det är som James. Jag hörde i Eisen att Iceland är här och flåför till London som det sänkas inte så att det kunde vara privat solarmaskinerna och flyga runt här en löte och det färra vad göra. Så det är nog stort lätt. Och så är det en 12 färramannskip. Ja. Det är halt lite mest västan för och norra för. Ja, vi har varit att veta att de inte får över in i det men de allra flesta eller halt jag komma in alltså onkra över inne och onkel kommer in sagt nu där och emergen men de lite långt norra för det här solarmaskinerna är inte långt. Det har haft så fjällmillarna rum hämta fjällmillarfolkene. Hur ser en håll trusch i mycket fjällmillar som är här? Ja. Hur ser arbetet hemma? Det är alltid stort lätt. Vi tar arbetsamman vid några att de länka till i allt det mer än 2 år sedan att onkra att de fortalte att det att komma och börja liksom snacka om hur det skulle mot till det kom till förra. Öliga nekvar stora som var stöjer ringte sent till sista vecka och spurte om gisting och bilar så det är nog stort att så att det spärr förringar som åkte här var gått ut då. Nej, det är betryggande det. Fyra gånger. Kan gör man ta till för sent? Ja, alltså vi hade bojlagt gisting och flera gistingar som tillfälliga länksan till att vi visste att det får komma folk så utan som lagt och några köber några bilar av. Och så de som kommer ordentligt så slöt det har finns privata gisting och det är inte några problem och det är verkligen stort lätt att folk har inte väl under vi att de vill flytta ut och lova folk kunna komma in till att hvis man bara har hotellkapaciteten så är han avmarskare och vi har alla sagt att vi vill öliga färgen samman med kunder som tycker att det inte ska föra folk kunna komma. Klockan är nu 8:23 och mindre upplysningar rätter så är det faktiskt nu att mannen så smått börjar att äta sina sådana. Så jag ska inte hålla det hen långt. Tack för att du komst. Så tack. Jeg minns ikke så øyne jeg til henne, selv om jeg var 16 år. Jeg var mye, så her ble ikke jeg tåse om det, slett ikke. Men jeg minns vel at alt ble mist. Og jeg halte de fleste var inne. Altså, tåse ble ikke jeg, det var det ikke. Men jeg minns eisning om det at som vi var bensjen, anker sier at anker svøy meg, altså. Det var ikke nek tåse om det, det var det ikke. Jeg var stadig i Norda, vi var bonarskola da, og det var noe lydsynder her i Ivre da. Jeg minnes det at disse her unge som kørte traktor, de tender av ljøsen stortlager. Jeg kører av ljøsen. Men det var ikke så mye at man leier negmest til det. Det var det ikke. Så det er ikke vært en fotsolarmaskin kan skal ta? Alltid ikke. Det minnes jeg ikke til at det var så mye.
vi arbetar, det var mitt om dagen, och vi arbetar och det var, snackar man inte om man kan sola mycket. Slett inte. Det är inte samma som nu. Nu är det just öjligt på stryk. Jag hade vid bäcka och brej och tänkte och det skulle ansas väl efterköpelse. Det var inte hur läxt det då. Och det var ju torv och tälstå i bäckaron. Och man så var signa och brej så det blev bränt. Men ellers minnes ikke nek til det. Nei, jeg var ikke nek tås om det. Det var det ikke. Hvordan mist ble det? Minns du det? Ja, det ble mist. Altså, det ble ordentlig mist, ja. Det var det. Hvordan så helt det vidt av det, altså ordentlig mist. Men visste du hva det var under John Forhold, at det var solarmisting? Altså, ja, det visste man nok at det var. Og selvfølgelig, det kanskje ble mer at også at det nå enn det var året. Ja. Men nu är så säpen alltså nu släppte uppleva natter så nu ska du ut och hitcha. Nu ska jag ut och hitcha, ja. Det är färg. Så det ja, det har stått lite och jag hoppas bara att det blir hampeligt vävor och eisen för alla så fallen som kom. Och tog färdig hitcha från Jammarkne. Det är färdig. Man får hitcha ett folk som kan. Har du köpt briller? Det har vi finns ja. Vi har finns Hej Mortensen borgarkör i Sjönsson välkommen hej. Ja. Du har reist uppleva solarmaskinerna i Nordjons Frölsor. Hur ska man vara? Ja, det är rätt. Jag var 8 år gammal. Ja, kan minns du? Det här som jag minns jag stod av bräcken under Trönchvaj. Det var inte flott till Havnar. Vi flott till Havnar i 5 år, tror jag, var 18 år. Och det här som jag minns särskilt om, det är vi såg tunneln utanför och vi fick nämligen avlagt ta långt utan utvarpet det kunde så väl om det att man skulle bruka det som negativ filmande eller hitchhikerjocken och det fick från mamma och säga för att det här och bruka det. Men det här som vi särskilt minns det är han frien som blev om till lötna. Klockan det var omlaj halvnatt här lej. Och han frier så var i det hela och ta börja show där sinder åren ta ut missions kom och vi hade det som alla är sån ute big bay donner och gas och hönor och till och ta bort om man för det och ta samarbete med att hönor för in och massa lukar som i rada räcker kvar donner kommer kvakande av sanden och samtidigt bort ner för det. Så till lyckat han parten är att man minns att det gör som var men inte minst särskilt och det var kanske inte något färstlälde. Den friren, det blev så pura stilt. Och kvar man så hukt upp mot solen. Och det minns jag väl. Jag minns inte hur hon får att rum. Du sa de fri, men du har inte haft någon fri så senast vikna. Du har haft något folk gott, säger du. Ja, heldigvis. Och det har något gjort här i Torsland boje. Och Torsland kommun det samma vi kunde garstående och kan man säga har stått lite senast det ena så såna folk och så glad folk så spänt folk för vara i Hanna gott och det var sport om allt möjligt kvar i bästa standa och Vad säger du då? Jag så det är i hamn är alltid bästa väg. Ja, du räkte inte fram ja. Nej, slett inte. Det som ändå var i hamn det här hon satt bäst och det sagt var en vecka nu. Det blir bättre om man för hur att ut mot borne ta räknar vi. 12 morgon tar vi upp på rennebredden ta klar 5:30 morgon. Ta var det ordentligt klorstajs. Ja. Och det är inte skottat nu men I hade det klarna uppåt nu. Ja. Så hade vi spännande. Kvar vill du ta man tojma? Jag vill om och därför jag mer bättre uppe på Bergbräcke kvar vi åt familjen mötes så vi är samman här en vad folk och det kommer bäj ur Danmark och Irland så han bor i Irland så han kommer hem till det sen. Och så var det klockan 11 kväll att han att det var en stor ja sån midnattssjanker som minner om avsökna alla dagar vi tar isne. Ja just ja tar vi isne och så att han har gå för så dansar vackelnisne och det är ju så att vi har neckfolk och stämning vill gå och inte minst för utlänningar att uppleva det här resan att vi kunde ha så stor fällesang såna folk var utan det lyckas är det bara skipa. Ja, hej tack för att du kunde komma och vidja oss nu. Jag vet att du gärna vill upplösa solarmaskinerna så du får fri för oss nu. Ja, så tack och här är gåen solar. Ja, så nice. Och från en borgarköra till en annan till Tor Mikkelsen du är där. Du har en borgarköra där. Ja. Jag har en borgarköra chamar och Arin i för att vi han så kan det se att det kom att
Ja, nu är det kött halv 3 timmar så igen att de börjar här till första möte här i hallen jag får så morgonmat här i hallen. Och ja, vi där i utdragshallen och här är väldigt ekvivalent folk till morgonmat här. Här var smäckfullt och här är mittel 400 plats att sitta och här var alltså de metar till om man 4000 folk här och det tar vi också om att det bygg var 600 och folk här i kommunen ja, så är det som man säger, är då inte så väl procenträkning, men det kostar väl om man får 100%. Men ja, borgarstjärn Öje, god morgon, Jekvan. God morgon. Hur är känslan? Känslan är fantastisk. Här innan kan vi då börja lunch efter nu och det är så mycket folk mött upp. Mer personer väldigt öjsfolk, alltså det är allra flest folk i kommunen är mött upp i det. Så är det fantastiskt, det är en rörande löta för oss till en skivast. Ja, och hur har det fyrrögat till till den dagen? Ja, alltså fyrrögat börjar faktiskt för Närresvian här i tar vi bara funnit i havn vi mötte Kate Russo som är pastor av sin Fäderland som heter The Independent Traveler. Och de har så samskipa samma vi och i mistiltök med landa har vi finns fast BBC händer vi samma vi tajmon och så vidare så. Här är next med vi skron för få. Och tar center så här alltså hur så next center tar jag ja. Alltså det har vi små brott har kommit sent här ifrån att här var att sända här ifrån så har det flowfans som flyger om man för här ösne och ja. Så tar vi den några minuter i mitten. Nu provar det just kväll och det är så äckligt spännande och det här är störst maskinerier. Hur så ser det ut nu i lunchen att det är väl skiftande i morgon så vi kommer norr. Ja, det är väl skiftande. Jag vill säga att det är helt tull i morgon tar satan ut och tar västna i den första timmen. Nu ser det faktiskt gott ut. Nu börjar det klarna upp mitten och ja, nu är blått upp mitten. Har du haft lite bullen så studerar? Jag har inte sovit när jag senast igen, det kan jag säga. Men vad märker det för kommunerna stått? Det är väl allt att säga för kommunen. Alltså trivnaveren har utsuglarna vad säga till att allt komma samman, att visar oss en sammanhalt till Önskivast. Tack för Jekvan och ifall att inte där gå ett nu i sån här denon. Vi gläder oss till missionerna. Tack för att du som lös. Tack för det. Vi har hört här flera för att vi må minnas till att bruka så godkända väntarbrillorna, men hur ser så rättast att bruka brillorna? Vi har sendt 12 år gamla frujon ut till egna laknan att spela sig fyra hur ser rättast det att göra. Först det inte det var så mycket hur ska jag göra brillorna då? Ja, ta det området du kortar på att du ska hitta solen. Kan så är det hur man ska göra det om man ska hitta solen? Ja. Så man ska ansett inte sätta fingrarna här och lägga brillorna. När man tycker så att det är läge så tar man där upp, sätter av och så kan man färra hitta upp ett solna. Och så tar man inte ska hitta långt så hickar man borstar och tar brillorna av att. Man kan veta om du kan göra det. Ja, och så Fort, ordet gott, ja, akkurat så lätt. Och alla tøyna att du hickar ett solna ska alltid vara i brillen. Alla sådana tøyna. Men kvar vi tar det full solmachine. Så det blir ordentligt mycket så kan man gott ta det av en löta. Men man ska så kött som solen som kommer undan att det ska man skunda sig enten hitta borstor eller färg brillen om bara väl. Ska man ansa sig väl efter ta det full solmachine? Du också om tar man så tar solen kommer undan att det. Ja. Ja, det är näga vi att på pillan är öla stort att det är mycket och knappt så ljuset kommer fram till solen så kommer ölen att ljus in och en på pillan när att sätta sig samman. Så kött som du sa att det är mer att du vill blända så hick borstor och kör brillorna då. Men händerna kan vi se inte. Hvis man hickar ett solna och inte har såna mörka brillor då, så kan man få skia. Man kan få skia innan näthinnorna till den hinten som man ser vid. Och här kan solen hon kan faktiskt bränna. Eftersom det nägan rönt vid en sjöneko så kan man få solen sitta till dems kinda eld i gräs, torsgräs eller så. Ja, alltid prövar på papper. Ja, papper, ja. Akkurat på samma mata så kan solen bränna inne i ejan. Och så brände akkurat här som man ska sucha, det som man brukar till att läsa och skriva och alla detaljer. Så man kan få stora skia. Ja, och så får ett ordet gott, ja, akkurat så lätt. Ja, så ser det ut. Och så ser det ut nu. Det är inte något brott, så Janne.
Men vi kryssar fingrar. Det är rättliga många feriefolk annars som är kommit till landet för att uppleva solarmissionerna. Och i Vavon hittar vi 4 tyskar som är av ferie i förrjun i sin döv. Where are you from? From Germany, in Essen, And why have you come to the Faroes? to see the solar eclipse this week. All of you? All of us. Have you seen a solar eclipse before? Only a partial one, not a total eclipse. It's very grey and cloudy. What do you expect on Friday? Sunny weather, I hope so. Of course. Do you know anything about the Faroese weather conditions, how it can change? Very fast. That's what the travel guides tell us. Hopefully it will be sunny. Have you ever experienced a solar eclipse, a total? Yeah, in '99 in Germany. So that was almost 15 years ago now, 16 years ago. But why do you come to the Faroes for a solar eclipse? In all fairness, my wife made me because she didn't see the solar eclipse in the focus point, so she wants to see a full one, and she made the promise to see it when it's next in Europe. Yeah, with her. It's our promise. So we said we didn't see the total eclipse Because we had to work. Yes, but both of the men saw it. Okay. And to be honest, we are not only here for the total eclipse. We have been to Iceland before, and we wanted to see Faroe, but not on this trip. So it's a good chance to get a solar eclipse and to see Faroe Island. Ja, man ska kanske offra till tår. Det kunde kanske hjälpa som du bada. Jag kan annars upplysa att senaste solarmissionen hon var för 21 år sedan. Den 3. juni i 1904. Och det är annars rättligt ovanligt att folk så kunde uppleva tvärfotlar solarmissioner av samma steg. Det har bara varit 6 ärar som man vill vissa vet har varit i förrjun. Den första var i 1424, det är säkert väldigt åren. Och den sedan var så 1404, den tredje i 1536, och så kom en i 1612, och så en i 1653, och så är det den här 13. juni 1904. Annars kan jag upplysa att han 8. i förrjun, hon var månaden 26. maj i 2245. Och om onkel är allivet så var det sätta parten klockan 15:42. Så var det inte fullt solarmission att för en 10. september är 1944 och till reisen sätta parten klockan 15:01 ska jag alltså säga. Annars så har vi då i kringkvarten vi att göra förra största myndasauna av netnon. Vi så att heimen någon ser sövlig lötna och då vill jag gärna söka tuna mynter ta solarmissioner. Hur så fyra du där? Hur ser det ut här då alla där vara kvar när så ser man vi så sövlig lötna hur ser solarmissioner ut här då är det och så vidare. Men det är nog en ting för vi kunde visa så myntnar av myndasauna så måste du ta ner en app som heter Instagram. Han har skott köra till en färdtelefon om du inte har henne fram och undan till området att du är såna frammäster som myntnar och till ett det som det kallas för ett hashtag Faroe Islands Eclipse som jag vet inte om det här var till Askus du kan söka till. Nej, det är så att det är hashtag Faroe Islands Eclipse i en att det så sänder myntnar och ett sauna. Vi söker sauna här och långt lagt ut. En vägledning är som vi vill söka här, det är hemsidan kvf.f och trustar solarmissioner brettan och trustar av grejerna Faroe Islands Eclipse vis och kontinenter. Men du må lugga minnas en ting och det är det att så blitzarna det må helst vara slakt om du själv var solarmissioner för inte att oräkva är askvarar. Efter alla döma så var det 12 år. Så skulle man säga Anna. Det går togen kommer upp. Så det var inte så tjänna. Kvar stände solen här, tar klockan det touch i valkon touchen. Ja, alltså hon jag vet inte om hon kom undan ordentligt bygden, men hon är här tandvägen Pivsarway. Och hvis vi bara för att lösa till tombygderna så jag vet jag vill jag väl hanta vi. För att det gör några särskilt på sjur. Nej, det vet jag inte, det har inte snackat vi. Så det vet jag inte göra det. Jag och konan och 2 barn vi för att liksom vara samman och
Allt ett hos väckre är. Alltså han utgångspunkten så var alla vi då konferensen bara väck. Men hvis väckre inte till det så är vi nog som mobil och så vi så gärna möjliga vi stäpper till affärer här som man får sin mora vi. Och spänningen är här så annars också vet att det är en annars fel som är samma vi familjen nu och kanske kan vara kör vi vinon. Så det är planen som är. Det är några naturfenomen som allt annat och det är ju spännande i sig själv. Stolt att vara part av naturen. I färger röjna vita kvar fröjas deras astanta. Vi skulle då se Anna här och stanna sig ut chockon. Göra bort ord, jag vet inte, det var kanske onkel gå och byta. Om det är igen en affär. En affär man kör attor ganska. Det var en liten handel här. Är det något som flera folk vet att det är här? Ja, det kommer dåliga gär. Det vill jag säga. Det var så första året som det var ordentligt näck trafik och jag. Och det räknar vi att det är näck på grund av det som det snackar om att det var i färjeskip som ligger i hamn. Så kommer ner västerut hitcha. Trots att det är näck på väckre? Det är trots att näck på väckre, ja. Det kan man gott säga. Men det köper vatten och så det är fint. Klockan är nu små 4 minuter i nutje och så där ser det ut av eje. Vi såg här är några flera folk som ger sig till rejar. Men jag hade inte sett att det stora. Här nekv. Men då när kan det vara så nekv utlänningar eje i bestut. Och så ser det ut i havnen utanför kringvarshusene, sorte du ikke. Og jeg kan annars upplysa at her har vi det som flere utlendingar halda vera Stonehenge, det er sånne steinar utanför kringvarshusene. Jag tycker nekva mindre av det, men det är alltså inte lika gammalt som Stonehenge. Jag hade inte det mer än 20-30 år. Men det är ganska luckligt avvidande om det. Nå, vi ska sitta i Island nu. Det är heter vi solarmishing till att det är ett hotäkande naturfyrbygde som kan vara synter torskilt som och ganska särskilt och yngre hitcharen. Men lärlingarna i kringvart någon, Hanna Svartafoss och Solfri Marie Råk, det har just en fittan film om solarmishingarna som helt vist för allt är fett på plats. 7, 3, 5, såna. Ja. Jag är nästan det uppe. Jag räknar ut hur stor solen är på. Ja, så. Det blir ju solarmishing kött. Tog för jag funderar av hur stor solen är. Men solen hon är allt för stor lägga visa det på annan. Så jag har just en synte minne. Hon är här, men hon är stadigt också stor. Boom. Och ta i solen är så läs. Så jag gör nästan synte minne. Så har vi gör den här i lomman. Här är jorden. Stor månra, hur stor solen är mot jorden. Men månen, han är näck minne. Och det är månen som får komma fyra solen. Ta det över solarmishing. Månen, han är... Ja, vilken liten. Jag får visa till honom hur länge solen ska vara väck från jorden för att det ska passa som det är i vårt solarsystem. Nu får jag över här. Man minns att ta brillorna vid att man tar till solen. Så jag tar till vid. Och heter färg vid. Så läs. Nu har jag kommit över. Så lägger jag vid hjörna om annan här. Kolla. Den där här. Så att jag får den upp och hänga. Men man minns till att bruka brillorna. Tar man hickar solen. Solen är här. Och hon är så liten. För att tänka efter upp. Kolla brillorna. Som man. Läs. Så läs.
Binda vi fast her. Må just detta ner, det är inte gott. Binda vi. Så läs. Innanför ett. Ja. Så. Så läs. Nu var hon först. Men hvis solen är här i bra, så man gör den och mannen vara helt i hin ända någon. Helt i likt male. Så tar jag igen nu. Jag kan inte. Så läs. Nu kommer ni rappa som gör det tänka. Alla kurv upp. Ska kasta gör det pum. Oh. För till. Åh, det är nästan köpt. Alla. Så ska vi tänka gör det. Och så när vi gör det, här snurrar några runt om. Och det är mannen. Och han har inte lomman. Han har jag vet inte vad jag korsar mannen. Men ofta mannen är inte så missing. Så jag må för att leta efter mannen nu. Jag må ha mista han. Och så är bak till. Bak till. Nej. Här. Nej. Bak till. Jag har funnit allt. Jag visste det. Han la i mittlen hjörna och solna. Nu får jag visa till kon. Okej. Kanske kan hjörna lite längre upp. Så läs. Så läs. Så färdas mannen runt om hjörna. Och han färdas hända vägen. Snurrar. Och så han kommer här. Boom. Så han kommer. Så läs. Så är det myst. Det är så att mannen akkurat för solen. Men det händer bara akkurat. Alltså röda soltan. Men det skulle du så göra film om nu. Så om jag är för att snurra upp så får jag dit hit den filmen. Ja, vi lät han snurra runt den lite så vi vände alltid till den här filmen som han har nämnt här i ändan om ett lite bil. Ja, det ser bättre ut nu. Det är klarna inte. Men inte just här som solen är. Nu var det inte så skönt i havnen. Nu var det inte så ser ut det akkurat ärastan. Men och här är så här särskilda kameror vi har här vi har kostat så filter då. Ja. Kunde lukta och lista vers så under Persson. Men det kan vara att för så just mer sättne. Abstrakt är så gott för först. Vi ska så just insläts att det är flera som minnast solar missions av 1904 vi där vill jag gott cha Olav Hansen i Mivai. Det var således att ta var inte utvarp, inte sjönvarp. Einasta som man visste om att det var John Blöjen. Och vi helt och dymmaletting om var i husen och jag vet inte hur var lugnt till för vi alla och här det som är minns särskilt att det var att avvara motors hitche på själva. Att själva för mig som var. Det var också grund att det blev iveskudjat han där. Och jag har ju så filmar där, jag fotograferar så i 8 var sån här negativ och någon. Och det är ju så just klart. Det var en och hitche joke man ska hitche på själva och fick så fram där. Och så är det där en upprännare av när och självande och inte själv men det var mitt och sommar det är sommar 3. Det var nog 3. juni. Visst minns rätt så var det klockan 5:12. Och vi stod nöker här hemma för det här var en handel så en trappa som kallas för Dalstrappan och vi var så nöker som stod upp här så Dalstrappan la framför det här.
och boja av efter inte solarmission skulle komma. När det för att missna. Och det som jag minns särskilt att det var så långt. Det var så långt åren där begynte jag skymma och vi det avtalna så vi visste att det skulle vara 5 minuter och så säger jag nu är det inte mörkare och så inte var att det blev men jag vill säga det som jag särskilt minns till att ta det begynte jag blev mist. Ta det kom på det 5 minuter i 12. Ta jäkta kött för sig. Ta var det akkurat som att man skruvar en lamp och nyer och så blev det. Jag minns att det blev bölamist. Och det är ju mitt om sommar och fåglar ner och lycka nära santon och så när det blev purast gagag. Där flog över sotrum kallat. Det hinner med vatten det här och allt när var lyckor. Det för att flå oss där och hönorna resten. Hönorna var vi då hönor chattlar och runt det var kvarjonhuset då. Och hönorna resten där fullkomligt miste skyle av sån där mörkron. Så läsa där runt att släppa sig in. Och det blev mest och så var det att nu minns det inte så långt det var men är dock med TV när det ser man nu TV kanske 1-2 minuter så för det lossnat. Men det var inte just borster ut av nökrosslä inte räkna men ta så sagt ta var kvart ut var plation var på nu är det blåst upp och kanske för mer där går man i 8004 folk är komna hit jet och I hopp jag väckre var bättre än det är nu men jag har hukt efter, jag blev hit efter Øyre, det norske veverstøyen, og hun sier til han skal være landeringer fra Kjaddein. Og være landeringer så skal det være løye hvis det ikke være klart der. Og han skal se om det kommer frem til det beste. Så nu får det så tja. Så det alltså, hvis man ska finna solna, 18 landringer, og man ska finna solna I färgen fra Kjaddein, så det I Vavon. Ja. Hvis han landeringer og estan etter 18, så møvelagen på seg, han god. Vi var I gang I leien til eiesatter her, Torur framvis I stater, og Torur til klarna synder I havnene, og til det eisne eie. Ja, som du så klart norranfyrir. Nu har vi ikke haft omsorg at fyllt vi Ratje og kvart av Søynon. Men jeg så ikke at han norran I 18 og at han klarnar gosser henda veien. Så vi dvåner I ötlom foran. Og Svanhild, hva sier du om støvn I morgen? Det nek folk? Det nek folk, ja. Det ser synder, kanskje. Ja, men hik handa veien. Ja, här är inte själv. Det var inte. Jo, men alltså ta klarnar hända mig. Ja. Hur du mot om vi för såcha solar maskinerna? Jag vet inte möjligt vi kan såcha solar lugga, men inte det blir inte klart. Det blir det inte. Nej, det var inte. Nu är så mycket lägg. Nu är klockan blir så mycket lägg. Men du har du upplevde solar maskinerna I förrådsrust. Han var du 16 år gammal. Hur var det? Ja, det var inte snack om det. Man visste lite om det. Så jag var ett lärboys. Vid knutet trål som det röpt och ta och I missionskattlaren. Och det var kom till ofta för till hus till morgonmat. Ett finka morgonmat hem. Och så kommer han som stod fyra och nitla Salajos. Så han för hus till doma där var. Så vi förde lös. Jag spekulerar inte något på det. Det var så bara pappi och mamma och jag. Och I huset. Det är mitt om sommaren. Jag bara kände var det chips och sånt. Och mamma var sjuk så vi satte oss på loft. Och vi såg akkurat. Alltså här som solen skulle komma på. Och såg då här. Det såg mycket solarmaskinerna? Ja. Och vi satt och såldes här och mamma och pappa satt och inte. Jag har alltid spekulerat av center. Hur ska det för att vara? Och så dig om Thomas det? Jag vet inte. Det satt och inte för mig, men det är möjligt. Hur så reagerar, alltså vi har en eko om tjauren och sådana. Hur minns du det kom till? Ja, men så missnade jag så blev mist. Och I allt det missnade jag inte långt in. Då lyssnade jag efter. Men så det lyssnade jag nej det var mist. Där I mitten någon var det stitch och hit hus. Och jag gick hönor ut. Och det så helt säkert. Och där för så in. Här som där jag var matna. Ett långt kväll. Och så det lyssnade jag efter. Alltså det var
Så var det mitt i sommar, det var grönt, det var så grönt. Och det var så öliga pena gröna liter. Jag vill säga onaturliga gröna. Tror jag att det är så mycket staren? Ja, ett la kvätt och värre. Så läs vi ska det. Ja. Och alltså minnes så lite mer. Ja. Men alltså du glätte till detta att det där. Glätte jag spekulerar sen på växer. Ja, men där får vi så ja, vi sätta Ivra till och tack för Svanelt. Ja, jag kan nu finner. Ja, vi söker nu kvar på natt. Men du pratar Tor så har vi faktiskt jag ser ända månaden som spekliga åta sina solna men så vi skjuter efter men ta och så har vi så ser vi till visst sälja kameran så det här. Annars är det något sagt om solarmaskiner som hon nämnde här. Man visste inte själv att det hände nu jag tror allt rush här med landet söv om en fullfring så var det flåte i Fuglafire och han visste ju också knappt att det mer så han skulle sig in att mot landet och han kom och kajen så stod en här på du hörst Andra Samuelsen den gamla lökmävren han är där han döjde han där. Nå var det toy säger som fullfring. Han var en gammal sambandsmävris ner. Så det är ganska något som helt det var som driv naturligt. Det är ju spärr förjon till att det är nekva sagt om solarmaskiner. Elsta sökte nu till hemma hon omröver en solarmaskin och sista har varit för 4200 år sedan. Helt neft han 22 oktober i år 134 Krist. Och han sökte någon säger att i gamla Kina här tror man att solarmaskinen hände till att en och skönlig dräske flög upp till solarna och atarna. Och det är som det ser här. Jag vet inte om att det är en dräske som är dranna, men det ser inte ut som man byter det av. Här är dräken. Att det är helt man i Kina. Nu har jag kanske de flesta förbindat vi det Apple-logo i. Det minns jag inte om det. Det tror så att om allt helt så en gäng som gör det och skulle pula upp i loft så kunde det ren den här reka bort från solen och kejsaren i Kina han är sett två köttfröingar si och H att säga så här när reken alla är äter så solen men John det är nästan inte och kejsaren var ju ögonen till han inte var fyra gallerier så en den här skönliga drekan och tog etnaston att äta solen som hon har allt inte domt och så spott ut efter. Och så kan jag alltså säga att det ser bara ha si och H tar var så dömt till dig. Nå, vi skulle säga inställt att nu nämnde vi att det kanske inte öll bött som vet akkurat vad det är som gång för sig vid solarmaskiner men bandagarsbötten av stånd och solarejer i havn. De vet så allt om solarmaskin. Det är alla veckorna har det teckna, mala, klippt, soler, månar en ta rymdarverder. Vad är det mer spännande? Solarmaskin eller julafton? Ja, det är solarmaskin. Vi må hämta nummerlitterna. Är det här? Ja, nej, här. Här inne? Hur är det så särskilt att du solarmaskin? Vad är det så speciellt du tog? Solen har månen för fyra solen. Ja. Nu måste du visa Maria. Nu Maria. Hur blåste så blånar upp? Jag har blåst häsa. Tog du slänga då? Nej. Är det inte luft som ska göra? Men nu är de blåsten ballongen som var en nya. Och vad är det som är vägen nu? Ja, allt. Planeter och rymdväsen och sånt. Ja, titta tecknar rymdarväsen. Hur är det tecknar rymdarväsen? Det ska vara ordentligt och hyggeligt och man rymdarsligt och så kan man göra det till. Ja, till. Jag kan du visa vad färger är då här på där? Här. Vad är det vi tittar tecknar här? Alltså, jag tecknar detta. Vad är det då? Alltså, det heter rymdarstenar och det gör den och världskvarter att på solen. Och heter man som är jord. Kan du visa hur det gör vi? Tar vi som mannen och räckt upp här? Ja. Så
Det ser det väl man jag vet inte vad det är. 100 eller 200 år att. Eller sagt det. 3 år. Det 3 år. Tar vi näka gamla då? Är vi då lov alla det? Nej. Man kan inte bli 200 år en gång. Man kan bli 100 år, inte 200. Nej. Kan du teckna? Da. Oj. Kan du säga sen du vad det är vi så köpa? Vad är det? Grisar. Kan du teckna en gris? Oj. Vad du detta? Kan du grusen för att säga att solar machine kommer? Jag hade en nu kan byta solen. Ja, kan köra då som man fyrverk. Nej. Och så som man för 4. Okej. Kan för donnar säga att det knappt blir mist mitt om dagen alla det. Quack. Ja. Säg hej för er folk. Hej för er folk. Ska du säga glädje jul? Detta glädje solarmärke. Ja, det kommer det snö. Ja, en hälsan. På dagsdagen Solareia och de flesta av dem ska alltså säga att de slopp så hem att uppleva solar missionerna. Hon det har fullt solar mission om en gång har timme. Vi får så jag inslätt så att vi fyra som vi där nämnt några ferier för en så var solar mission. Vi får ju och ta dövon. Så visste folk lite ju inte om att det fyrbrukte och det sätter sin dama bäj tunda flottning och de som upplevde solar missionerna. Vi där var några Avichan i Norge Fatminsaun här Soundswörden har funnit norrlöse från 4 juni 1944 fram. Vi börjar ta i Haraldsundet. Vi var fjället för norra Haraldsund, den där igen. Och jag var fjället till Gekvan är inne, Gekvanbönda som kallar. Och vi var i ära gångerna och kom som tuljan i åter på grund av snöret. Vi är ute dörrat har ju eller ute har ju och det är snart. Kvar var det att ta så till ratten eller kvar var det? Nej, vi var i hus, ta för det huset. Så det var öle chansant upplevelse det var. Vi fick gjort allt det vi skulle inte hitta på själv, det var möjligt. Och jag var inte. Det är så att som halvvax i att vi tar så gav en huvud hitta, känner Men det blev allt sagt för ökna, det måste du köra. Och jag menar att det finns ju aldrig till att man kan ha en film för egen. En av de filmer som man har fotograferat för. Så att man inte skulle skäras det av tog. Jag spelar på kvart de fortalte om, eller kvar vet att de fick om solar matching och det var så att Norrlös har skriva kvart för alltså naturfyrbrukte eller det. Men så lägger det rätt att det så 4 juni efter en man Aron. Så lägger det rätt natt mitt av dagen. Om det var klart hända dagen vill det vara självsammaste händning till nu levande atterlige. Natt mitt av dagen. Och en avhonalig känsla vill snuja sig in i människorna. En samme avhonen som en märker tar en herra av bändaliga lagnan teger allt räge ur mannahånden. Hur stort ska du ha det? Ja, alltså hvis man vill se till upp för botten så kan man gott också säga att det har varit en drasselslid eller har haft en bänkna känsla att det skulle uppleva det naturfyrbrukte. Men det är mestadels mer och mer. Jag minns det söjnasten. Det var akkurat sånt där glapp. Oj, alltså det kom så chock och så mest det och så stäckade det sin rätt och så blev det ordentligt mest. Det var inte omfallet då. Slett då. Jag har alltid bestämt att jag kvant att det blev omkant just allt. Det var god. Det minns det väl till, ja. Var folk bänken helt då?
Ja, det sås väl av folken att det var alltså ja. Det sås väl att de tillkom folken att det var så. Men så 80 det var det alltså. Ta ju i salamistingen hever värre, så skriver Norrlös i efter 2 juli om detta fyrirbrykte som nu värd. Salamistingen ett vänbrott. Bäst önstaka bygder så igenom. Hin kjølsamma natur hendingen det som mest vi tås om hese dener. Vi har noen vekkere mykdein for å være klart brast til verre, fra morgenstunden var grått, men når for å være glottere inn i middelen, og etnast til å sutte søvlen og mannen 17 part av mystingsene. Jeg minns en drang var han var yngre enn i Johan Seinsen var østene her. Pabben som gikk fjallet østene, så gikk han. Han är så grovlig att han hoa hit ju jag minns det men så alltid. Men pappa sa rött i alla toner att jag vill jag hur då ja. Vi var en farvittne så vi visste vad sådja men jag vet det var inte om det äldre. Slett inte. I alltid att som det säger för mig så vantade det inte att det blir just eller det störte fyrt. Och i minns tid att det begynte jag lossna att hur förfärligt gott läpple och allt om det. Jag blev så grovliga lattna i för ötlund. Det var så fina stort. Det var ordentligt upplevelse här. Jag har satt vånbrott skriva i Norrlyset ha. Så spårningen om det är nästa mer vånbrott nu. Jag för ni havner där skutcha, men hinvin så såg jag vet att nu börjar det att skymma. Jag vet inte om man kan säga det här. Kan man säga det här? Så marknaden men det är alla för den samma känslan vi stannar vid. Så spårningen om hur det ser ut norr Eje. Här är ju Torur funnit en förvittneslig gäst. Torur, är du här? Ja, hon förklarar också ju. En Iceland, yes. En Iceland tour. Är du här, Torur? Ja. Jag har funnit en japanska kvinna som har bott i England i över 40 år och hon har varit tills det är 18 solar mission hon till. Hon har varit på Nordpolen och hon har varit i Sydpolen och hon har varit Papua New Guinea och Los Angeles och alla möjliga ställen. It was first time in Iran. Iran? That's a 95. It's 95, the first yes. one. Yeah, that one. Why? Why? Just started. The fabulous experience in Iran. Very difficult country. How was it on the North Pole and the South? Oh, that's South Pole? fabulous. We celebrate with champagne with 2 o'clock in the morning when I reached the North Pole on an icebreaker, and we had a barbecue next day, and we got helicopters boarding, so we flew over the sky to see it, and came down back to Eclipse in 2008, Novia Island, that area. We from on the icebreaker. But have you seen the clips, solar clips every time? Yeah, except 2, as I said. One in England, one in Japan. That's overcast. So. Why is solar eclipse so special, so exciting? I can't explain because so addicted. Once you've seen it, you have to see next one. Yes, I promise you. And where is the next one? Next you are going to? I'm going to Indonesia. Yeah, Indonesia 2016. But what do you think about the weather today? Well, it's still bright there a little bit, so it's very... So you hope? Hope, yeah. And a blue there. That's coming to that. Ja, vi tackar Allen för Emiko Allen för och vi sätter attor till toin i havn Finnor. Du vet att det gör en ordentlig goda morgonmat klockan 6 om löj och här kommer så ja det är jockon och så får ni bara vi klara nutchen och här färra kan man säga norrgar eller klassiker samlast och här alla vid ösnen vara och så alla vid att nöjda lötna samman vi ner faktorn som var uppe på Borgvik mist ett litet tavla mycket eller om vi såg själva och satt någon kväll att alla vid att markera dagen vi en familjedöra.
Det jag har sagt bara av kona, kanske vi stilla oss under husen här och hvis det är vi solen som eller kanske eisen om man inte kommer undan så stilla de bara under husen och stanna och halta under i handen av öron. Jag hade det är jag hade det gott husgott. Jag vet inte vad hon säger till det. Jag har varit på Läven i Yre Jörskvalde och det ser ut att det har hövat och det kan för vissa att vi är häppna att söka det som söka skall han där igen och annars vant till ett tog i försökning att det blir bättre västanför. Så ja, vi vant till vi har häppt vi kan vi får se att det som är söka mörkren. Ja, konan har varit köpt briller. Så det kom på plats. Så nu släpper jag söka solarna ordentligt. Jag hoppas jag söka att det tar sig han inte. Så det är väl stolt att säga en häsfär. Nu är det, jag har alltid gjort det nästan halvt annan drar när de kommer att ta över Jesus sker. Jag har inte det att näkara och nu livande virus att ta. Alltså vi får även säga så att muskelläxt då det är där inne så och så finns tar det stort lavera säger man för det första och Hvis det er utliten, ikke bare her med oss nere sted, så vant jeg, så er vi sammen vi familiene, og med oss familiene bare også her som er voksen opp. When we've been to Iceland, a girl told us if we want to have nice weather, we should make a sacrifice to Thor. So, and it worked back there in Iceland. We just had to drop 3 noodles on the ground. And it worked. So we're doing this here again. Ja, det blir till Thor. Det tror inte till. Tror jag att nu är det blivit ja nu är det heter det ju ja. Men det blir snart spekliga. Vi sände lärlingarna ut att göra ett inslag till bötterna. Vi såg förra part för ja, kan jag hålla dem så igen. Nu får jag vänta att ta filmen om Salamishna som vi gör till bött. Tui at sett shower framsynningen i Gundadal Johannes så har varit här på han och Solfri Maria Eisen Joshna den här fitta tecknefilmen om Salamishing. Känner du åkar av solskipan om hemma fortälja att där kan vi ta vanta gång och köttnor fittar där mellan och köttnorna som glittrar Eisen där hetla och där snurrar vi Atlar så fittar leon vi Solarmishing Hetta er og jøren og mannen. Jøren snurrar om seg sjálva eina for samdøgre. Mannen melder eina for jørena i 22 dager. Det vil si at jøren snurrar 22 for rundt hverja for mannen hever med i eina for. Du har det telja vi? Ein som mannen melder jørna, melder jøren eisen solena. Ta jøren kommen eina for rundt solena, hever mannen førast 13 for jørna. Og ta eitt arginje. Ein solarmishing henter ta mannen mellom jørna og solena. Men hvor har vi ikke solarmishing 13 for året? Det tog at ringrasen til mannen og hettelig. Hetta gjør just den rette vinkelen til mannen midt mellom solene og jørene, rekker så sjelden. Eisen mannen så lytel mot solene at han fotla solarmishingen bæra sastur favonstøven av jørene. Her rekker skudgen av mannen og beita følger, sutja dit. Såleis sutja vi solarmishingene. Såleis kan jeg bli vi og så lenge tog. Men jeg får bo igjen til solarmishingen reker her. Og da vet jeg at hun gjør, så da hun reker førjen og gjør. Minst til, ikke hikk ved vannet og sovebrillene. Minst til solarmishingerbrillene. Så jeg håper til da lærer dere det. Så nå får jeg bo igjen.
Ja, så sa han teknet 5 minutter. Og det halde det smule, så det at det just fratt i øresnyklen noen at det ikke vant da. Jeg slipper eisen ut og hittar en løte, men da for myrsna. Og det merker at vi nu for at sette en livande mynd av med en sånn mission giverer. Vi får eisen sette iver til utvarpet, så vi har utvarpet med han. Jeg vet ikke hva for tonlagt til spela. Så vi var atter her om, jeg vet ikke klokkan 20 minutter og 20 eller short, så jeg har helt glemt brillene. Jeg har några briller. Jeg vant. Nej, vi kommer bara färra. Jag kan Potlo och Hanna. Det är bara kamerafolkene. Vi färra ut och hitcha. Så vi såg just efter om kan sätta vid. 20 minuter och 20. Goa solarmishing. Det satt lika solen. Det som är rätt även. Annars är man inte an. Har du långsättes det någon? Jag börjar sen spänt. Jag var sen skeptisk i morgon då jag får upp. Det har varit kaosvart. Ja. Så detta skulle hända, det tror jag så inte. Men nej, här kom akkurat helt særligt her i Vestre, og bætt nå hittar upp etter, og nå lujtjust solen akkurat månen, og da han ordentlig lujtel, akkurat som i en bok her man ser en nottarsang, så lujtel solen bætt nå, og mannen han dekkar nästan 4, og nå fyrer han spek, og just så ser det flott. Hva du må skånda der ut? Til ferie gjør Heidi, og ja, njød løtene, og ja, han sa väl efter där. Klockan är färna av Holkon Tojon och Erberg några 5 minuter en affär och som sagt jag hade vi för att spela tonlag good i 1 en löta. Jag vill släppa uppleva sin dras ner och teknikern chock nästan. Så vi vill åter om online 15 minuter. Lights they fade, memories are all that remain. Empty seats sweep the floors. The show is over now, so close the door. If it's true, life's a stage. You played your part, you were the star of the show. So take a bow, curtain calls. Like a clown, you only cry when you're alone. You're fading like the stars at dawn. Still the show goes on. Sets upon your life, neither poetry nor prose can make those gentle years come back, the blushes off your rose. Lived your life on center stage for everyone to see. Now it's time to turn another page. You know it's meant to be. If life's a stage, played your part, you were the star of the show. Take a bow, curtain calls. Like a clown, you only cry when you're alone. You're fading like the stars at dawn. Still the show goes on.
played your part, you were the star of the show. So take a bow, curtain call. Like a clown, you only cry when you're alone. If it's true that life's a stage, you played your part, you were the star of the show. So take a bow, curtain call. Like a clown, you only cry when you're alone. You're fading like the stars at dawn. Still the show goes on.
now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I get a little bit restless and I dream of something wild. Turn around. Every now and then I get a little bit helpless and I'm lying like a child in your arms. Turn around. Every now and then I get a little bit angry and I know I've got to get out and cry. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified, but then I see the look in your eyes. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, we'll be holding on forever. And we'll only be making it right. 'Cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of the line. The love is like a shadow on me all of the time. I don't know what to do and I'm always in the dark. We're living in a powder keg and giving off balls. I really need you tonight. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start tonight. Upon a time I was falling in love, but now I'm only falling apart. There's nothing I can do, a total eclipse of the heart. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Nothing I can say, a total eclipse of the heart.
only falling apart. Nothing I can do, a total eclipse of the heart. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. Turn around, bright eyes. Turn around, bright eyes. Turn around. Ja, det her var Bonnie Tyler og Total Eclipse of the Heart. Og klokkan nå 20 minutter i 20. Og jeg vågner at de aller fleste har opplevd en gode solarmestring. Her var jeg var 8-4 i akkurat privata Stonehenge 8-4. Her stod sammen med min starfellån. Og just i tog løtene ta i diamanterens ost. Corona, ta vær klart, ta sov ut solene. Og mannen en av fotla solarmestring. Det var en helt særlig løta, men jeg vant at det var blod sin myrskare. Men det gjør det så ikke, men det var kallt, øyelig kallt. Og hvordan er så her vest i Vavon, her vi har Heidi Lava Elgarstøtter? Jo, her Vestre Vavon det bara fantastiska. Gott väver och äggvilliga happy. Jag vet att jag upplevde det. Det var den vi såg ju alla såna. Det var gott nog ta och i mannen var kommer väl fyra såna. Ta värda sin utskudja så kommer fram åter och så kommer åter värda sin samtlige och så framvis. Men bänt åren är att mannen var heiler fyra ta sovit allt. Och ut i löt att allt blev mist. Ta sovit allt. Och här Vestre har vi några folk en fitt familj som vill uppleva detta ser man du säger att om det inte är ett nice idé så först du att leda det om 2 år i USA eller om Island sätten kan se då går så upplevt detta. Ja, men som säger vet Jan, jag bor i 16 år till jag bor i Danmark och nu så sa att arbetsplatsen partvis jag ska det vara en 80% då. Och så har fyllt vi lukka så igen. Och glätsligt där och ta så inte ut i marken vi att la för solrätter och jag vet en uppkurs ett landa så snackar vi stortlagare om att så heter skicka så måste vi låsa om 2 år ett lag Ryssland som tjej. Men detta blev kunde ju vara mer perfekt där det var blå himmel ta show var så det är långt droppa i Ryssland och USA. Ja, då är nog du veta. Absolut. Det kunde ju vara bättre. Nej, jag berättade en sån tutning för det att du skulle uppleva det. Ja, kan man säga att nu har jag huktat sin på tölen bara stortläggare och hemma sin NASA och det här som är en total solarmestring. Hon vill chatta i förrän för 900 år. Han som är 200 år det som är en annorlunda tar man i minne solen. Så det är helt speciellt. Och det är nästan 1000 år det har varit. Och det är inte vi bäst för att flöta. Absolut inte. Det är ett jobb. Hur brukte du dessa minuterna till och familjen där här på samman? Ja, för det första så bor det nog svär som det brukar nere och då finns det hem och bara till vi kunde börja samla vi akkurat för barnen och som en familj stanna samman hit till något se. Jag hävdar väl att det kan säga man är samman för närmast då. Ja, absolut. Vi har haft en god morgon så var vi korslös skulle föra resträtter så rätter. Och tar vi nästan ju upp och så stilla vi bara boja Gillianes och för att se att det börjar komma sol söndag så drönar då man här runt jag vet inte akkurat här men tar solen kom fram så stilla bara bilen bant vid kanten och så har jag steger så igen och har så ja man har en timme att vi går så. Hur leide mest till några som får runt om och ner. Onkel tog sig att en häst leide sig sover att han för kan så rätt sig att leide mest till några andra som uppför sig sen underligt.
Nej, jag hukte inte beinledes efter, men inte för nu och Jan, da solen kom ordentligt framåt. Det tar för att fåglarna flå att det samlar oss om man får äldringarna här, men jag huxar bara med själva, jag huxar till rör. Så det här huxar istället upp mig. Huxar då om det att det var gott nu har vi alla ser näck för tusen förra försen här att till bättre så fick vi lika som hesa sessionssövna kan man säga att utheimen. Absolut. Alltså vi här står några utlänningar bara söna och man kan inte lära huxa om att hur helt det är över. Nu vet jag inte hur det är för dalt om landet och hur snack folk kan säga, men det var förfärligt spännande att komma här och inte så jag och det är nästan synd i Island som har betalat 30 000 kronor för att sitta i en flickvara. Här stannar vi för jag inte. Men jo, det var förfärligt spännande inte att säga något där. Vill du göra mig rätt och att det blev inte så mycket man kanske vänta? Jag vet inte, alltså. Jag vant att det blev väldigt mycket, så är det man finns det fortalt. Men det var som en sommarkväll, alltså du såst att husen och du kunde prata samman familjen och så såg jag det fantastiska ringen där uppe i himmelen, corona eller vad det är. Det var flott. Ja, så var vi där här. Ja, ett upplevelse rygare. Jag vet inte hur det är i Tikon, men inte akon här i Sorstedøyje. Här klarna, där kommer en sån glädje här. Bänt åren den fotla solarmischen var. Så vi fick den här diamanten som det kallar vi. Och jag törde där borta. Jag hade så brillorna och så tog det lugga av och då började jag just natt. Det var helt liksom det var ivsteg, men det borde ju inte ha gjort. Det var bara 1 sekund i hukte, men stadigvæk er sånn tur. Ikke blinter, bare rollt. Jeg vet ikke om det har Tor vi okkom. Han er vid eie. Toror? Jo, det har vi. Var det... Og vi så ikke til solna, men... Ja, var det lukket godt for det som det var for meg? Som man sier... Ja, det var størst. Men jeg vil si at jeg har korsen vant at det ble opphatt myrskere, eller så det som man hever hørst, men det ble ikke bølla myrst, men her var rettelig myrst, og det ble kjøttere ljøstater enn det myrstnei. Og anker stod her og hei anker app, så vi kunne fylle vi ta i solarmyrskjen ikke vær. Og så sier jeg også anker som hei anker app, at det var 31 og flåfer i førjen disse løttene, så det er størst tiltak. Og her har vi Jan Thomsen og kona Iris. Og Jan, hvordan opplevde du dette? Ja, det var størst. Det var øyelig størst. Det blev ikke så mye som vi vant deg. Men det blev ordentlig skoiming. Men det blev øyelig kjøtt just dator. Men Jan, du er lærere. Skulle du ikke være i skolen nå? Jeg skulle være i skolen, jo. Det var sånn at det er forspøtene som jeg arbeider, ja. Og det fikk å skrive hjem, for jeg vet hvordan jeg kom i skolen, til vi dattelig kjipa for jonkrona. Så vi dattelig ferdig busser i nærmingen. Det var bare en 6 som dattelig var i skolen, og for det han drev Ødleland, så her var ikke bøten i skolen. Så vi fikk å vite fra løyeren at vi kunne være hjemme bare. Hvordan har du 4 år at du kom til solarmaskinkene? Alltså här i skolan här. Så det kom du i barnaskolan och vi Arabacka. Ja. Vi där fyra vill ha haft ämnesvik alla veckorna. Vi där snackar nek om det punkter. Jag har där äldste flockarna här satt och känta så det kan man färra ut upp när vi där arbetar vi i Miskon. Alltså vi där snackar nek om rak och för avska mannen hävra körfartlig i förjorna kring förjar och Gustav avskar som i arbetsplats. Skipnen de sälja lunchskipne och det hade vi mestliga engagerade ju i allt. Jag helt själv att det ska vara sån turisligt men nej. Det var öliga väl vi. Och har just några praktiskt så sen färdig ut och såna. Ja, ta förut ut till Jingomal brunna kvänte och snacka om rache här nere, ja. Och så arbetar vi då ösnen vi manan och nek och det är så mycket stor att det kan man sätta upp med kornor och arbetar vi konspirationsteori om manan. Det är ju mer fram om där egentligen här är här uppe och det är äckligt spännande och att finna klipp på YouTube om det. För att helt själv. Jag vet inte man låter säga det allmänt, men i störliga i sannolikan här till att det har varit om mannen det här mig säga akkurat som det har varit här sampast amerikanerna nu trusch och det är vi skulle också kunna töknen det mens jag antar så ska man nästan kunna färra längt skift upp här nu och det är helt. Men alltså det vill säga att 2% att ungen har varit mannen. Amerikaner eller tar Neil Armstrong och tar har släppt varit mannen i verkligheten. Ja, alltså är helt mer till det. Och det var kona som kom vitt. Jag tror fullt och fast som använder om det. Så hon snackar ju mer om det för några år så igen. Och jag är färna att lusta mer efter henne här. Det är alltid det.
Förvärande läraren som är i Älvsbyn i Jack School utanlanda. Han är eller har varit hos större planetarium i Köpenhamn Björn och han var annars en ekviliga liberal lärare som lustar ju väl efter alternativen. Alltså med annat här. Men det sa ett klipp i honom. Det har suttit så natten på YouTube här han helt fast på att här hade så varit men här är det nog att se att han är större här. Det är nästan som en präst jag ser vad han inte till i kyrkan. Kan se du är det hur då svär man? Nej, jag tycker inte på att. Det är ju. Oj. Då är halt jag tror att kunna välja rätt så igen. Det är så mycket länge sedan och nej, jag tycker inte på att. Men bortsett från att du också upplevde du Solar Machine nu i det? Så jag alltid att det är fantastiskt alltid. Jag är inte chockad att det blev så mycket. Som säger det då vill jag ha haft myskare men jo det var ett fantastiskt upplevelse. Det är allt. Och han gäller nian för jag. Nu sa jag inte om det får in här. Det finns ju några hönor och funnen inte alltid det så att men han gäller överförst det gossar. Ja. Så nu för det så innan vi nu är det imst tilltag i höllen. Vad för fram nu i höllen här och jag vet inte ordentligt vad för fram. Jag för själv till havna nu till arbetet så ett låter inte mer. Du höll fram i höllen Jan. Ja, det är så att ansmän som är från BBC tar har flickvare om man för förjar och tar tacka upp tidigt upp på flåfärden och det har så vissa störskudje. Här är ju klart om man för jockarna. Så vi får söka det. Det som händer här, ja. Det är spännande. Ja, men tack för det Bäje och framvis en gång där. Själv tack. Cheers väl Finnor. Tack för det Thor. Ja. Här så jag vet det här är det som vi såg att det bandar här. Ja, det linementer ser det. Så ser det ut. Och är aldrig själv att det som ger det här särskilt det är så skutchen som spelar så här vi sålde och det ger några nyanser. Kvart helt to Regen Johansson. Helt om sociala missioner. Jo, alltså det är några särskilt för mig östnet och att nu upplevde jag det alltså jag vet inte det för men alltså det som vi nakt ta oss om det som var i nu kan för allt rush. Och hur gammal var du då? Det var jag bara då kör gammal men alluga väl så fick jag veta att hon skulle vara och komma men akkurat precis där gick man kors vi telefon eller radio och så var det pjäser och inte gång vi armarsor så att klockan så var det blev inte så näck fyllt upp på så du var bättre fyra dagar så kanske så stod så såna mission. Ja, jag var ute i Hammarn Arjon och jag vill säga som jag har hört också så kanske vi så inte så näck som kanske några andra att säga men vi så nog så näck att det begynte jag mycket och en pasta tog men att det blev mist som man säger ta och vara skutcha det så vi så inte alltså det är linementer för oss här ja men du fortell mig om nu John och för allt rush nu kör jag gammal fick du några vid om att det vi man skulle hitta såna jo ta fick vi där vita och att man skulle bruka några särskilda briller ta minns ju inte till man skulle bara inte kicka på solen och det var som man säger nog för mig tror jag att ta så tog ran upp att det blev mist så var det som det hände det bara panikaktigt på tamatan att nu hände det och är väl inte hemma jag själv och ta en som inte främmande hus men ett hus som vi planerar komma och i avstånd jag har gammal där i husen här så tänkte jag men alltså detta gånger jag var för hem alltså jag var till hus själv och ran så att det och jag gick metoden här och det var som man säger funnit väl inte akkurat det var under bilar här det var under bench för jag blev i kort och så var det men tala och det som jag hade med det skulle gå så inte på salda och redan vi hugde bort ner ja det som är borde just Jan jag kom lugga hit chapa när det också det kanske var så galet men det var rättligast där. Brukte du så brillorna Janne? Jag heter upp jag tar i hugg till kan vi ja. Men som sagt det var
det var mist så var det EU-skudget här ute i Arjun och vi var tämligen nog snäck folk här alene. Men vill du se att nu vänder vi för att fram i tog men man hade fast nu John Furel Trush. Vill du se att det kanske avskräda det kanske sen jail att det blir närmast porta ut att hick nu inte så hick nu. Ja, det var så livsdag. Ja, alltså så var det livsdag ja och I halta nästan att heter vi själv så hej inte fänga det rätt. Så jag nämnde för hukt efter själv hade var livsdag. Det nog tar man inte ska det. Ja. Till akkurat med då I image det tar jag ju för man inte ska göra det tar jag inte själv. Så men det var en mycket där och jag sa vi har ju onkat det själv hade han där igen men det blev mist och jag har hört nu med en kort I hem till att det grann det kanske bara inte så mist som det kanske hade vant. Nej, det och helt och vant ordla mist. Men nu var vi här ute I vad ska det vara men här kör det bilar ett ringkund och avskedas inte. Faktiskt jag har inte näka kort här men inte så mycket som kanske I hej vatten det skulle säga. Vi har inte något költer. Det är ska jag inte förvirra I. Det heter bara. Det är också költer som rejrar sig. Jag har alltid det tecken här i Norrhusen. Det kanske tror jag det var stor för. Har du några vi förklara? Nej. Det ena som är kanske lite mest att faktiskt så var här kanske en 200 folk. Det hade Lloyd George. Det var som det som ta tackna I han ta show som var runt om att jag kan nu mist. Det gör det sker så vi snackar ju så. Men det var så grönt kött så det jag når. Ja men nu lyssnar jag där. Ja men det gör det var alltså. Det var kört. Ja. Ja. Och helt då var det så sägs som du har ju valna. Ja, du har ju en ganska synd blanda ja uppleving kunde ju för alltros. Ja. Alltså ta löterna som vi stod här kanske jag var skönare gånger något kanske 5 minuter och hukt till morgon till men och det kanske var kommen in både halva själen och ta sig in efter vi tänkte var runt om mig och jag har funnit bara vi in kvad och är välnöjd tror jag att som man säger att det skulle bli klart det möjligen var ju nog så små I för man skulle ju höra så näka. Nu vet jag släkt hur det är stan men det är skilja länderna det här västra här är väl öde över. Ja. Så det är utvattnat. Ja. Så och jag hade en skala för nu säger jag. Det är gott över. Men det så vi så inte här ute I Aljon och jag bor ju så några få minuter om vi kanske för att söka inte bara men så har jag just en avtal skulle komma här och så det. Tack för att du lejna fram vi. Ja men så jag heter det så tack för det. Ja, heter ett alignment vi söker nu. Det är det väl. Ja, flott det. Det är nästan lugga flott. Men det är bara en vanlig dag. Ja, här är den. Ser du som en banan? Och här ska så vara och nu har vi inte akkurat klokkesletten men månen läser av solen halt skulle det vara 23 till också rätt. Alltså ja, 23 vi har läst. Så det är en halv timme jag tror att månen är 4 solen. Ja. Order fartyg. Så har vi frattaisni att vi har en sån YouTube-kanal och YouTube här som vi har det som det såg nu som är YouTube och här ser teknikern Jakon att det här 24,000 folk som följer vi. Så det är inte sörst. Hette her några helt mynter. Hette inte okra mynter. Hette det bandar mynter här? Hette bandar mynter. Hette her vi där finns några upptagningar från BBC. Tar har haft ett live flow fair om man vill följa en 30,000 fötter. Och så sa det ut om man vill skjuta. Ja, det rister oss inte. Men så det den utenfor ikke av hjørnet.
Och så tar man så huxar om att jag har inte några den håll 3000 kronor för att så jag det så vet jag inte. Kan det vara värst? Kan se du jag kom på? Ja, minst lika flott här nu Jokon, va? Ja. Ja. Det är som ett BBC-mynter, vi såg nu, att det är banda i stickna sidan. Och nu nämnde jag annars att vi att det är några myter, alltså det jag hade ju nu är inte bibelkunner men det vi sållar missing till det vi med landa är nämnt i bibeln. Så det är ödel för några man har känt till länge och där i London så har folk tro att solen att orsaken till att hon gör det så smisk mitt av det att hon var ill. Hon var ill vid mannatten att hon rumt ju när han lödde. Wutchingarna med annat här tror jag att det var inte som kineserna som inte det var en drästje men det var ulvar som hade ett solna. Och indianerna tar tror jag att det var en björn som hade ett solna. Hade så levande binder nu. Beinleisbinder. Aje. Nederhavn, ja. Och för ända till vi som gör så kan det ända vi se i Vietnam här till det där var en frosker som är svalt solna. Vi färra till Ejes här sen du Toror är du klar att finna jag just? Ja, det har vi jag har avtalat med en dam hon en som var kommen en öjestamma ung som var kommen till förja som bor halvtid bor Danmark eller norr som var kommit till förja bara 4 solarmerkingarna men det finner jag inte nu ser jag det för mer att hon för en nena kall för jag såg kanske vi var nog man såg akkurat petti av solen i lamanan och Stein för jag har hitt en som bor en unga öjestamma Tove hur så upplevde det till solarmerkingarna. Det var det särskilt halvt, ja. Det blev inte kallare och det blev sån mörskare. Men det var egentligen man inte sa att det helt den här diamanten som jag snackade om mot det så. Blev det inte kallare? Ja, faktiskt. Man märkte bara när att det blev jag så efter att det blev det bara när vi höjdare så det är väl många grader gossar. Ja. Ja, och kan nu? Så är det innan till höllna jag får så en kaffemun och kakao och börjar spänt ett film som blir precis till Piver också. Så hoppas jag att det ta än den där diamanten som jag snackar om. Det har alltid lovat det kom. Ja. Det är helt lämna för morgon så vi hoppas det. Och vem morgonmaten går? Ja, ronsar kaffe till allt gott. Det är allt. Och vad så vi är alltså är det en sälj där på alla matar eller så? Eller är det tar det lite till så är det vanligt där? Ja, jag vet inte ordentligt. Här man börjar i hötten klockan 4:00 i morgon. Till morgonmat och så får man ut och hitcha och så får man innan kötterna och så är det sånt tilltök forskjellige söla av imskon förskon som badnagar och ims andra vi görs så det är så intressant ja. Jag syns inte på sjur. Dejligt. Så det är dejligt. Ja. Så jag tror det är kvar som här familjen må uppleva det samman. Ja, det är kanske synd bara särskilt gossar. Så kunde allt minnas sig samman och ta som dag och stävren vär och gossar. Gossar man flyttat att kvar sig kanske just. Vantar du att det blir bulla mest? Jag vantar att det blir mörskare i gossar, ja. En kvart blöv. Det var kanske synd skuffande. Och huxa kanske om det svarta så något, men det blev det så gossar inte. Men det var månra. Man sa bara när vägen att det blev reka luften det blir mörskare och gråare och ja. Nu har man hört nägt oss om förhållsrus. Vantar du att nu får man att ta sig nägt om solarmerkingarna i 2015? Ja, kanske. Och mycket annat, man tar sig kanske inte med sig blomsterna som har lagt sig samman, men hönorna här var det här. Jag huxar inte om det får in, men vi har tror inte till där gossar. Så all hälsa har det lagt sig in i bordet. Ja. Jo, man tar sig inte gossar, det här firman. Ja. Ja. Fina så slä Tove. Tack för pratet och gå ett nå vi är i det. Så tack, som lös. Ja, kör så väl Finnur.
Tack för det, Torre. Att det senast har vi så till Torre. Vi är vi att ända här nu. Klockan är nu går 13 minuter i touche och som det så är mannen inte helt läser än. Han vill inte läsa för en halv timme tror jag alltid att han Arnan läser touche tjej för det. Så jag hade vi för ända här. Och det som vi får göra nu är att vi får bara låta myntarna hänga och köra utvarp från så kunde det uppleva att det sista av dessa shoulder missionsne. Väckna allt höjme så vill jag tacka för att det där vi kom. I morgon till vi förnöjelse och hur vet kanske så just vi datter om när var det var 2030 år. Hon arker solen hon ser. Och så färd en tur utåt och en 12-14 norra fyra och skulle då haft skibaran och Hans Maria som och han heter Olle Sørensen vi öppnar telefonen. Går han det att rolla? Ja, god morgon efter. Jo, nu är solarmaskinen färden fram vi och hur så upplevde du titta här ute? Ja, nu är det litet. Det var ju fantastiskt så tjocka. Vi såg ju att det var klart. Lugga till och på runt va. Det var ju kraftigt. Det var ju kraftiga strålar. Så ja, vi ska fyllt det klara fyllt att alla vägen. Det var klart framan undan och var det klart att han var snö? Nej, så igen det blev mest. Det är som man säger, ja. Eller så igen det blir lite efter att det ska solen. Nu blev det ju skoj orkan, ja. Men Arren tar det pura klart och lycka till och på runter. Det var nog så speciellt så tjocka. Så är det rankor som över sen visst vägen och låt det kunna säga det där. Ja, vi var häckner till allt, ja. Det var just som att klart så vid. Det var hållan på i morgon och blir inte att komma. Lätt och ge några för det var pura klart, ja. Hur snackar det vi? Vidare på idag. Ja, och titta du så får du sätta brillorna i snö? Det är ett helt problem, det har klampar rätt. Planen var att vi skulle landa morgon så det var center tjeligt. Det var så väldigt kraftigt. Det var man såg gardinerna ner och hade jag kanske solbrillor så vi hade lusta center. Ja, var det varmare? Ja. Ja, och blev det bölla mest där ute, tycker jag? Nej, det blev inte bölla mest. Det blev nog så mest. Men det var nog så kött att lycka alla klarna ju i att, va? Ja, det gick kött på vägen. Ja. Blev det kallt? Ja. Var det kallt där? Nej, det var det inte, men det virkar inte så nattasligt som man säger, så tjockt, ja. För äckligt. Det blev nattaskrift, det är nog löj, ja. Ja. Det är inte löj, det var så forskjelligt, så som man. Ja, men jag får tacka för det, Olle Sørensen. Ja. Och så kan jag även säga att kring Sjönvarpen, så kringvarpen här visade mynd just nu av solarmystingarna. Och i halde att mannen han vi att släppa solen det var inte så öliga lunch. Vi får till tonlike och här är det Magarelli och Mike Oldfield. Far away on the other side, he was caught
Moonlight Shadow, Mike Oldfield og Maggie Riley. Og her ganger mine starsfeller bare og smøylast og njóta til at vi klarer å oppleve en fotla solarmachine just til løtene. Og så det Bergljot. Har du noen opplevelser, noen erfaringer at si okom? Ja, jeg framme her av Skansen og her Sol, og syster Maria kommer her, og hun stender og just her Eclipse Shades, solarbrillene eiter til henne. Maria, hva sier du nå? Jeg sitter ikke solen og sjølvende. Den ordentlig størst appelsingult gult. Og her en liten pette som mankler. Akkurat som onker heier bite i. Men det nekk nu som man ser av solene. Og man ser litt sinter av ljus eisene som rundt om skutsjene. Ja, og hvordan hever hese morgenen kjatt her være? Det var nok så spennende halde jeg. Ja, jeg har ikke planer. Jeg husker om at jeg tar ikke brillene av. Jeg husker om at jeg inn i vilundene, stikker. Og jeg vil særlig faktisk lyst etter naturene, men så ser det omkring at man ser ikke særlig vel inn i vilundene. Så til siste løte jeg valgte for kongebrunnet. Jeg helt kanskje for å sitte akkurat her, men her var ikke sitte. Så får jeg sende våre mot Skansen, og her var nekk folk oppi som ikke nye. Men her var sånn nekk larm fra smørlene at jeg helt her tog meg ikke være. Så jeg kom om av Skansen, og her var faktisk rettelig nekk folk. Men jeg hørte ikke folklene, tog jeg at folk tog seg nekk for midtelsøyne. Men det ble likevel ordentlig spennende. Og akkurat ta mørske kom, og solen til mannen var kommet helt fremmedfyr, så ble det mørkt. Men slett ikke så mørkt som jeg råkner vi. Det var mer som midnatt her i sommeren. Så det ble ordentlig kjøtt, og det ble ordentlig festlig der folk råpte. Så ja, så har jeg bare njøtet det nå, og tidsi brillene på, tidsi brillene nere, og tidsi bøylet. Jeg håper jeg ikke øyelagt mindre tål til mer. Og nå det ikke folk fernheim. Ja, det første før til å oppleve en solarmyrkjeng? Ja, som så, jeg minnes da jeg var i Belgien, for jeg vet ikke hva det var. Så var det en partial, som man sier, partial eclipse. Men ta var ikke ned og det var briller oppå. Og jeg sa til mannen var akkurat en liten cooler. Og han får frem for solen. Og vekker var ikke godt, men det var eisen skuts, men jeg sa hatte. Men annars har vi slett ikke opplevd. Og særlig ikke på hendene her baten. Nu var du atter ur Belgia, var det spesielt? Nei, jeg fra Irland. Ja, du var du atter ur Irland, var det spesielt å stand her i havnen i morgen? Ja, til at jeg vet ikke huske så nek for hesten her var sikkert Eclipse, jeg har hørt om han, men det siste vika har vi vært ordentlig spent på, og jeg følte meg faktisk veldig stolt at jeg bygg for i ferium, og til hendre i ferium, og jeg hadde det var virkelig spennende at oppleve det, og være her til steder, og til eisene tog jeg kom ut i morgen, at være i midtelen folk, og oppleve det. Er du fri resten av det nå? Ja, jeg arbeider i Satteparsen, men jeg kan planlegge meg nekkene arbeids der. Og jeg har arbeidet så leie siste viken at jeg kunne takke fri i morgen. Men jeg får alltid arbeide i Satteparsen, ja. Men jeg husker kanskje gange en tur nå i byen. Bare være mitt folk og få en fornemmelse av hva det og ja. Ja, jeg tar ikke for det, Siste Maria. Ja, du er velkommen, og hun tar eisene. Ja, takk for det. Ja, som hun sier, nå det folk som vi er ferdig av Skansen noen, men solen skunner, og etter en god løte framvis, og her sitter folk framvis ved brillene og hitja. Jeg har alltid at jeg er ferdig så smått at ferdig å gjøre åkstene, og jeg setter ned at klikker. Ja, og hvis man fer og skjønner skudjan så Sjånarsparten til kringvarten, så ser man framvis myndene av solene og mananen til tidlig vi anker særlig om filtre. Og her ser man så at manen, jeg vet ikke hvor lenge det for å være en halv time kanskje, så får manen å slippe solene. Her er lei. Og så får vi da vite hvordan det ser ut vest i Vavon. Hei til, du vi også en. Ja, vekkri her ikke einskost av her, Johan. Nå er det som det samtidig etter, så man kunne kanskje ikke engse just bättre löte än hon var här. Jag har nog flott med eller Ursanda var här till Flavetlen. Det är ju här att följande de allra flesta ferast attro fram och stande på vi Konungarstona i västra och folk är långt klara att checka in bergföringar och under fera folk och här ett lite flåfär som häver flå i Oma 4 som är lätt och egentligen har färdrat time när man har lött vita hur det inte att se näka att det som har varit i luften med igen. Men nu är jag inne i Konungarstona här i västra Vavon och här är mer en hänse som arbetar här gående. Gående.
Bak nu inte flera folk här som ska spyrja till om näka, men hur hever detta etnast strategin att vara kundingen till flera folkna? Jag håller etnast och så är gott. Folk har varit otroligt nökt, de som är kommon och de som är färden härifrån, alltså vi är inne för och kommer att så är släpande kund det. De är glada och öliga överraskade hur flott det på här och det luktar ting som man inte gör sig färd om er som föregår. Det det otroligt glad för till rent vatten och kranen. Det handlar det fantastiska lyckor i alla scener. Det har nog sport om hur man kan söka lyckor och det. Så det är otroligt nöjt det. Så det är väl något annat att rätta till att det skulle vara en fotsolarmaskin. Ja, det är det. Flera rai har lagt fall där inne i dem och så för sig fåglar och här har gynnt som helt bred. Det har hukt nog ett fåglon till mindre fåglon och vi är ute i naturen till mindre och eisen bara är det frågos ute och kjolt om det kanske inte är så ögott vid det systemet. Ja, då känner jag mån och som flera folk som har varit här i 20 mars mån till ganska om sommar eller ja, och nära 2 år någon. Nu har vi inte varit så långt akkurat här, men det som är varit i Aron, det som kom i Aron, det har kanske ett ändamål, det som oftast är det samband med alltså business travelers. Det har varit avhämtat här och det ska lyckas börja om hur man kan föra ut och äta och hur är incheckning och hur det fungerar här i flödet. Men det som är här nu, det vill jag bara höra om allt. Allt som man kan göra här och hur kört man kommer fram och hur man kan nå upp på 4 eller 6 dagar. Ja, vad är det mesta det jag sport om? Det mesta av det jag sport om det är bussar och strandfältskipene. Och så har det sport om handlar. Och eisen via stretcher hur långt är att köra. Alla bilarna här, bilutlejningar som är här av flåden, det har alltid varit, här har inte bilar varit töker. Det här blev utsatt för långa tog. Så det är nog att förklara dem om hur de kommer härifrån och vidare till Havnar eller Klagsvigar. Så det här spelar nog om alltså, avstånden här på här. Det är tuttar bara kort och det handlar ganska, det är en 2-3 timmar att köra till Havnar, men det är 4 minuter och så jag det lukas runt allt för nästan och så vill jag det gärna ha vidare det stora stöjene. Nu är det till som pastor av vår flåhan här till det krökt fast och här. Hur ser du uppleva så delar och lösna nu efter solarmaskinerna här Louis här av flåvan? Det är otroligt stort totalt och spännande att vara en pastor av snär. Här är det otroligt nog folk alla tøyna och jag vet inte vad ska man säga att det är ett sövelott. Man är en pastor av att en är söve och det får inte hända att det får något otroligt nog kvar och det är väldigt så spännande att teach mot ut folk någon här på här och flåhavnen här eisne just det bästa på här och graf funch live till kan man säga vucka om hölne chagna syndros och rycka kunden eller förra folk något bättre. Så det har vi fått allt det här allt har kost otroligt väl. Lunch det har vi lunch det är långt det är ända plea vara men för det bara är en affär once in a lifetime så kan man gott göra det. Ja, och vad så näka om annars hur näck för flå för och näck för folk har förra steppet? Jag har varit live 5000. Det första kom lång vikskifte. Det är nog som alla vi har touchat det och akkurat eisen vi har 14 dagar men live 5000. Och så har det eisen vi är av privata färsla, alltså Little Flow för kommer och i BD och gör för det där. Och så har det eisen vi lejeturer inne i här från 2000 år och Kipa 4. Och hur snackar vi floffer här var i luften med en sådan maskin? Och hukt in ratar och ta bant i morgon. Här såg vi online film som skulle näska se på här men tar upplyst det här av floweten att det skulle flicka åtjan upp i över akkurat säger lötna. Så där här var inrättat och det här var lugga som var 2 och 2 och 4 sjuja. Så det var stor färsla. Det här var det ja. Stor färsla och men allt är kort gott. Så hade jag också klart att ta emot 2000 fler folk när jag ser man här. Upplevde du själv fått solarmaskinerna? Ja, det gjorde jag. Nu var jag också sign här ut för att det kom nog folk som Lucas skulle checka in och det för ut som man måste lugga. Som visade dem hur det var, men så jag körde väster alla är färdiga Gasadals. Lucas inte alla vägen väster så jag stuckade här vid Bö.
Och här var en rikva folk och här var klart alla lötna och det var otroligt fantastiskt att uppleva det. Ja, skilt och nu alla så förra fashion som kanske uppleva flyr och det som jag ser som man kallar eclipse chasers. Skilt och det. Ja, det gör jag. Jag är ganska färdig hvis det har varit i Islandet, men jag vet inte hur nog vi har lagt av mig till att säga att hinmen och görklåtarna som helst jag har gjort. Jag vill tacka dig för samruna och tack för det att du har gjort ett gott arbete. Ja, själv tack. Ja, det var så Maren Hense som arbetar här i Kunnigarslån och Vavon som greit ifrån alla färsler som är här och hos det här ettna. Så som hon säger så är det etta ser det väl. Och i lötene tar vi Salomon 24 tar vi vård alltså 18 flåfer om man fyrer här och i luftene så det är äcklanäck. Till att höra rätter från mer om en lötkare. Takk, og klokkan er nå 11:30, vi sender en i låneferien av 11:30. Vi sender en halvann time av træt, og nå en av låta, vi får å kvilla ørene, til Salarhyren og KRP. Du fløyer så høgt du kan steg detta nyer, god vide hver ber din kropp. Vi halda ödla snökta som du säger. Vi gör en små hopp vill jag fläckva vid. Vad ockar att tillvera värst du att säga. Vi hundra kom gev oss svär. Du svärar att ockar av en nya. Fjallet for så til gongur sjálfur væri á for land. Men beintar en pattlöksen halsvöttar språngte dreive og i ein nødjan sang og ranna sted. Til beinstad så Jack beint og mann i dalen møtte Rattest mina asjon för järbunden träder. Du måst vera botta ett lag uppe sam. Tøgnen av tonleikans stinget at ting takka tøytning som eier det til. Som sløym herrer sannleikes greier svinget. Salarhyren hever da finget da han vil. Ta øskan alt svølte og I sa det aldri brenna. Kjøttleggvar og I nästan brått viknar att vi lät oss ta synja en sang som vi känner. Det nog mycket till om man själv vill. Yeah, lät oss ta synja en sang som vi känner. Det nog mycket till om man själv vill. En kare, og her heter P. Petersen, og det var sangren om Salarhyran. Klokkan 5 minutter over 11:30, og vi har kringvarp I høver et tøyme Norge og Eie, og her Taurur Mikkelsen stater. Gåan det, Taurur? Ja, gåan det, bare... Hva så stendet til Norge og Eie? Har det haft en gaua solarmørsting?
Fantastiskt. Nu point framme för mig här. Folkskrivna så alltså det är folk är och fejen om så solar mission som är så lite showande här och och om man har låtit så alltid är Atlanten att voice att BBC och tar ju haft slå för om man för här och tar sända ju henne och tar det då måste ha storskott här utanhöllen och utanhöllen är närmast skojfotlag. Är mer folk än tabeko i nog så näck mer till allt. Det måste vara en ja, jag tror inte att det är allt. Tabeko 600 och folk i kommunen och till näck mer till in här i höllen. Så och till alla nationaliteter här färra folk alla stannar från. Ja, det blev nämnt i morgon. Jag minns inte om det var 11 eller 16 och Seja London som var vi och någon stora färleje som var här med en solar mission som var till och så allt showa fällskap för Skipa 4 som har haft samband med Öjs kommun och i något så länge tog och som Michelle Lem är det han som Skipa 4 som tog som Öjs har gjort det att BBC är kommit till Öjs center för solar mission. Och hur ser självlötan tar jag fått solar mission var hur så att ha ut när jag Ja, alltså det hej och lyssna vi först insatsen Estan ferie och så norran ferie och så såna ferie men vi så var det inte solar machine dann jag så hookt ju i någon som hejar någon så ja som Herman sa på så det check alltså men vi såg den inte men vi upplevde så landet som att landar att det blev mest och kallare och ta ett lustigt som för henne ner för jag galla och så där. Ja, hur ser ha Jordan i checka så här några? Jag hade att nu har vi inte sagt så men jag sa också så är ner för jag hade det då landsnackar hundar och funnen jag hade och jag tror inte se där om där får in i höstarhus men jag hade för en gol handen Tolia på ett afton så det blir just att annars har vi här onkel folk om du vill ha om du det prata så kan du göra prata om kan här också. Ja, tack ja, kör så väl. Ja, först var det att Sigrun Gunnarsdotter hon pratade fra i sändningen till Victoria Toria att hon fick ju hus på som nu så hon har själv plakat här vi när ju hon och vi solbrillor. Jag hade mindre syndrom mannen torrtalt ja. men det har vi också sagt. Men Sigrun jag heter honom till Sostfyr där i Sölne. Ja, faktiskt. Alltså bär hon och henne. Jag hade honom Louise Martort i allt. Oh ja, det kan väl vara. Jag tar också i sjön akkurat. Ja, men det är verkligen fullt i allt. Jag är flott då. Otroligt flott. Ja, alltid. Och hon har alltid hönan. Är du sett några plakater? Ja, det är allt. Syndravien. Det är särskilt minne som falsk. Ja, till höven, heter höven. Är det? Ja. Och du har också mynter här och ett listaverk och det skapar lukka som en AH för listen kjallarna. Ja, jag har det. Alltså det går ordentligt väl här det är stora rum, stora myntorna, ja. Det kommer ordentligt till rätt. Så ju du sa myntorna just nu. Ja, nu har jag det nu det kan på golvet. Det är nog ta unko i dansfällan och Latsen någon här och som köar nu. Och här i sommar har vi också en ajestam som är kommit till Färja. Hon bor i Danmark. Hon kommer till Färja bara till solarmaskinerna. Anna Katrin Eilström. Hur var det nu? Ja, det var fantastiskt. Ja, hur upplevde du det? Alltså, otroligt flott. Fast otroligt flott. Och det är viktigt för mig att tycka om landskapet som bor innan och med oavsett kvar är bara skifta lys och från ljus till myskor och ljusvatten. Och så var det ena kort då på solarmaskiner, va? Ja. Oj. Så jag har säger gänga. Så jag måste ju vara det. Var det något färdigt? Ja, det var det. Först färdigt. Så själv om du bor i Danmark så måste du komma hem att uppleva detta? Ja. Det är så störst kosmiskt fenomen att det är väl jag är enkelt av sig Sverige. Ja, men det är avhåvärt att höra och jag tror så jag nu i sommar för vi har en japanska kvinnor som har upplevt Seijan solarmaskiner. Bäja Norrpolen och Solpolen och det var den agenda. Så var det inte att uppleva sådana kvar. Så för att färdas runt och hemmet att uppleva solarmaskiner. Nej, det har vi inte gjort. För mig handlar det inte om att jakta solarna men att sucha till att man känner väl färre jöknarna bröting.
så jag omförve här öje. Ja, jag hade ju en symbol för sin och alla existensen. Du har ju lyssnat till Sinkor och förtalsvinn, så hade jag ju utblåster. Ja, helt säkert. Ja, men tack för det och jag var en gång där var det. Ja. Anna Katrin. Ja, det var jag var ju hade nog kommit att höra säga av Larsson så tackar det bara över så tar jag i sitt av. Jo, tack för det här Taurur, och här är vi ju kvar i högst och fast då, men det är så inte till undantagslöjven som det som är det. Och jag eie hade vi färre en tur till Dals, och vi skulle ha haft Bödvard Gjertvarsson i telefonen. Gå an där, Bödvard? Ja, god dag. Och tid hade ankra trobelagar vi att få folk kanske handla vägen och uppleva det som tid vita kan upplevas i Dal. Hur så var det morgon? Jo, det var helt fantastiskt. Det var ju ändå, det var runt i Schweizar om cykeln satt körskolan. Det var ju cyklar i havn och han som är lejd den cykeln var den stalltöjdan så att det där skulle vara. Och det är glädje för det. Det har haft sådana jävla morgon. Det är perfekt. Det har vi inte haft, det har vi inte varit skott för solar, Sora? Nej, ankra löte bara. Nej, det är inte mynt att alla det är berg han tog och alla vem jag som ice tog och fotpil så var det vi fick en här ringen jag vet inte vad det kallar ringen corona. Nej, det är perfekt. Är det kvar? Det är lite lämsa efter in i solen jag var men annars är det. Ja, nämligen. Är det kvar kan det alla? Här vet som så jag är och lägga framåt folk ja och då kommer havn och så att det är två utandningar det är det. Ja. Blev det mist vid alla? Nej, jag är så skuffad. Jag ska bli omist men jo, så blev mist men inte så mycket som jag vant. Ja. Vi fick där för att komma och släcka gap i och såna grejer så det var där mest men det är nästan inte nej så mycket blev det. Ja. Okej. Och så vi blev det kallt? Det är då nog ja. Det är ju så väx så blir det kallt där men är fast vant att vara mer mysker och mer mån men det är så där bara det tycker jag vi bestämmer så. Ja, det går inte. Men upplevelse och så jag så det. Ja, det går inte kött för så ta. Ja. Att det är när jag inte blir så mycket som man har vant där. Han skulle säga att det blir myskar ta in i förra men alltså det är allt bättre till, ja. När kom det här på utvarje. Men till släpper ju solar mycket så här så det här var tilltök här så just nu där. Ja, alla dagen. Här var så kafé här där och så här var brunch från nu och alla dagen har det med och på kvällen har det bara att för synja det gör så sanka vi national fuschanka och för synja och vi gör det som är vant jag så här på golfsidan så att de det först. Ja. I allt man får. Det är där vi brukte så har jag där. Vi ser ända nu flöck upp igen då så där. Ja, så står det ja. Ja. För allt tack för att vi kunde ringa till Tøyen Bödvard Gjertvarsson och vant du få en gåan där. Ja, tack för det. Det var bra. færa vi da løydes under langer når så av Santi, her vet jeg at her verer stovkonsert i kveld, og minnet ikke ordentlig hva klokkan til verer, men det mange rett do som hever stovkonsert, og det kan så njøtast 17 i kveld. Jeg hadde vidt en løt å fære at høyre mange rett, og ser høskande eider sangren Sunshine.
without a doubt. It's sunny 'cause the heat that greets me means the sun is out. Sunshine is so sublime, shining till the end of. Gott kvöld, et sommel, og hjertelig velkommen her i Norrlandhuset til FMA 2015. Our love's been divided since she left the show. Tusen takk for det. Enjoy kveld. En teska lekna grå. Hetta du ikke råkna vi, tema vi gang. Vi får spela et indianerlær som takk om en lød. It's been years since I have seen your face. Hetta er man ikke vana vi. Jeg er alltid faktisk sjaksne gvann en takk for. Ein 20 tonlistaviruslønner og 15 tonlaga framførsler. FMA 2015 og i sjånvarpenon sunnukvalde klokkan 20 minutter i minutje.
swam out fast, holding on the bus in ways you could not. I like you, real silver line. Oh, see them fast, take out that last, but we get better. And I'm picking up the phone.
Og nu klokkan 11, vi er klar til å spille ved 4. Her vi 4 drottren 20. mars og solar miskingar denon. Vi 4 drottren I det drottor nummer 2003 og fors til 6.000 kroner av vinner I reglig om vinning og gullnami 130.000 kroner. Arbeida folket det Malena Clemensen, etterlids folk Rune Vansdal og Rune da klostjåken at Drea. Ja, her klart. Så færre vi Adria til 14 ved 4 tøllene og I drottet nummer 2003 og fors. Og første tale I drotten og I det til halv fems. 8 og halv trus. 8 og halv trus. 3 halv trus. 3 halv trus. Nudge halv fems. Nudge halv fems. Nudge og fors. Nudge og fors. 5. Nummer 5. Fyra og halv fjers. 6 og trus. 6 og trus. Nuccio. Nummer nuccio. 8 og 32. 8 og 32. Nummer fors. Fors. 3 og 4. 3 og 4. Nummer 6 og 30. Og så seneste tale I trotten og I det til en kvittkula, og hon nummer 32. Nummer 32. Og med Malena Kannar og negar vinner så skal endor teka 13 og 12, halv fems, 8 halv trus, 3 og halv trus, 9 halv fems, 9 fors, 5, 4 og halv fjers, 6 og trus, 9, 38, fors, 43, 36 og 32. Og teltan sier, «Ongen vinnare vær og I heson drottnon, ta mestjer av neste først spela vid 6.000 kroner, og ta gullnami 139.000 kroner. Det til å lese mer om V4, av v4.fo, her 13 og 12 eisen Vi takkar for